Så mina vänner, har ni koll på svenska idiomatiska uttryck? Förstår ni vad det betyder när någon säger han stod på näsan, eller det börjar dra ihop sig? Eller vad menas egentligen med att ha huvudet på skaft? I den här filmen ska jag gå igenom 10 idiomatiska uttryck. Och jag använder exempelmeningar och sätter in uttrycken i en kontext. Och sen i slutet av den här lektionen har vi ett test där ni får se hur mycket ni har lärt er under filmen. Om ni tycker om mina filmer så gilla och skriv något trevligt. Det hjälper mig och min kanal så att jag kan göra fler filmer. Detta är del 1. Om det är många som tycker om den här lektionen, då gör jag också en del 2. Skriv gärna i kommentatorsfältet vad ni tyckte om den här lektionen, om ni lärde er något nytt. Vi drar igång och tittar direkt. Vad är ett idiomatiskt uttryck för något? Jo, ett idiom, det betyder att det är några ord som tillsammans får en annan betydelse än när de står ensamma. Vi har exemplet att stå på näsan. Näsan är ju detta, men att stå på näsan betyder något annat än just näsa. Man kan alltså inte förstå ett idiom genom att översätta varje ord för sig. Man kan inte titta på näsa, stå, på, utan då betyder det något annat. Utan man måste titta på hela uttrycket tillsammans. Och idiomatiska uttryck är ibland svåra att förstå för yngre personer och, som många av er som tittar här, personer med annat modersmål. Då är idiomatiska uttryck svåra att förstå. Men jag vill lära er 10 uttryck idag i den här filmen. Varför är det bra att lära sig idiomatiska uttryck? Jo, om man förstår hur idiom fungerar och lär sig några av de vanligaste idiomen, då kan man bättre förstå det man läser. Alltså man får bättre läsförståelse. Men det ger även en chans till er att ni kan uttrycka, alltså express yourself, uttrycka er mer varierat och mer intressant när ni skriver egna texter eller när ni pratar till exempel. Så många fördelar med idiomatiska uttryck. Vi tittar på vårt första. De hade segern som i en liten ask. Det är vårt idiomatiska uttryck. Och det betyder att det var helt säkert att man kommer att vinna. När något är i en liten ask är det fångat och det är säkert. Så vinsten, det kan vara att man vinner, någonting man har bestämt, någon fördel som man ordnar. Det är att man har segern som i en liten ask. Till exempel,
Trots att deras bästa spelare var skadad, alltså det andra motståndarlaget, så hade trots att vårt lag hade den bästa spelaren var skadad, så hade laget segern som i en liten ask när det bara var 7 minuter kvar av matchen. Till exempel, de ledde matchen med 3-0 och de visste att detta kommer vi vinna, detta kommer att ordna sig. Då kan man säga att de hade segern som i en liten ask, eller jag hade segern som i en liten ask. Nästa uttryck att säga till exempel hon hade huvudet på skaft. Att ha huvudet på skaft betyder att hon är smart, alltså intelligent, klok. Huvud som man förknippar med hjärnan och intelligensen är upphöjt och syns extra väl att man är duktig, alltså smart, klok, intelligent. Om ni känner någon som är smart, då kan ni säga att den personen har huvudet på skaft. Under frågesportstävlingen visade hon verkligen att hon har huvudet på skaft. Hon svarade rätt på alla frågor, så hon var mycket smart. Nästa exempel. Han stod på näsan. Det betyder att han ramlade när han gick. Det syftar på att om man faller, ramlar, trillar framåt och inte tar emot sig, då är det näsan som möter marken först. Exempel. Efter att ha tappat balansen på det hala golvet stod han plötsligt på näsan framför alla sina skrattande vänner. Hon drog på smilbanden. Att dra på smilbanden betyder att man ler. Skrattar, ler. Tänk att smilbanden är som snören som är fästade i munnens kanter. Munnens kanter, detta är mungipa, 2 mungipor. Och om man drar i dem formas munnen till ett leende. Exempel. Pojken drog på smilbanden när hans kompis berättade ett skämt för honom. Nästa. Lägga näsan i blöt. Det betyder att någon är väldigt nyfiken. Eller man vill tjuvlyssna lite för man vill veta. I sånt som man inte är inblandade i. Sånt som kanske andra personer vill ha som en hemlighet. Kanske tänker man att man lutar sig så långt fram för att höra. Man lutar sig så att näsan doppas i vattnet. I detta fallet att näsan doppas i samtalsämnet så man försöker lyssna. Det är att man lägger näsan i blöt. Andra bullar. Nu blir det andra bullar. Det betyder, det kan man använda när det görs en ändring. Ibland betyder det att man tror att det blir bättre på det nya sättet. Ibland att det kommer bli sämre på ett annat sätt än det vi är vana vid. Kanske ett exempel, man är på jobbet, normalt sett är chefen snäll och säger ni kan få bestämma själva, ni kan komma till jobbet när ni vill, ni kan bestämma mycket, säger chefen. Men efter 1 månad ser chefen att det fungerar inte att vara snäll. Då kan chefen säga nu blir det andra bullar, nu ska ni vara på kontoret exakt 8:00 och ni får inte gå hem förrän 4:00. Det är liksom
Det betyder att man gör det på ett annat sätt nu än det man är van vid. Andra bullar. Lägga benen på ryggen, det betyder att man flyr, att man springer fort iväg från någon eller något. Man springer så fort att man tänker att man tar jättekliv. Då blir det nästan att man lägger benen på ryggen, springer jättesnabbt. För att man är rädd för någon, man flyr från något eller någon. Den dagen, den sorgen. Uttryck för att inte oroa sig i förväg. Vänta och se om det blir dåligt istället. Så att man har ett problem, man tänker det problemet, det är inte, jag ska inte tänka på det problemet nu, det problemet kommer sen, så jag väntar att oroa mig tills det problemet kommer närmare. Gå bakom någons rygg eller att göra något bakom någons rygg kan betyda att man pratar illa om någon, alltså man pratar dåligt om en annan person. Eller att man gör någonting utan att den andra personen får veta det. Alltså man berättar inte utan man gör, istället för att fråga är detta okej, så går man bakom ryggen och så gör man det istället för att berätta det, utan att berätta det. Dra ihop sig. Det drar ihop sig. Något man länge planerat ska snart hända. Något som dras ihop närmar sig. Tänk dig en ögla eller en knut som man drar ihop. Och det handlar med tid. Att när det börjar närma sig något man har planerat länge, eller något ska hända, då kan man säga att det drar ihop sig. Okej? Nu är vi på testet och vi har våra idiomatiska uttryck här på den sidan. Och ovanför mig så kommer en mening. Och ni ska sätta in rätt uttryck i den här meningen. När jag gick i trappan så snubblade jag plötsligt och vilken tur att jag inte bröt några ben. Pausa videon nu och skriv ditt svar. Snart visar jag rätt svar. Men skriv meningen, pausa videon nu, så går vi igenom det tillsammans. Okej. Är du beredd? Här kommer rätt svar. Det betyder att plötsligt, när jag gick i trappan så snubblade jag plötsligt och stod på näsan. Här är det också viktigt att anpassa verbet stod i dåtid, i preteritum, för det är när jag gick i trappan, snubblade, preteritum. Då betyder det att jag stod på näsan. Okej, då har vi tagit bort det idiomatiska uttrycket. Då tittar vi på nästa mening. Det var mörkt och kallt när jag gick hem. Plötsligt hörde jag snabba fotsteg. Alltså, någon går snabbt, närmar sig bakifrån. Min puls ökade. Och jag bestämde mig för att när jag kom hem var jag väldigt andfådd. Alltså, andfådd är man så här. Pausa och skriv ditt svar. Okej, rätt svar är: jag bestämde mig för att lägga benen på ryggen. Alltså jag flydde, jag sprang jättesnabbt för jag blev rädd i situationen. Nästa exempelmening. Erik hade varit sur och irriterad hela dagen på jobbet. Men när han kom hem och fick se att hans fru hade lagat hans favoritmat och köpt en liten present till honom,
kunde han inte låta bli att... Vadå? Han blev glad. Vad gör man när man blir glad? Jo, Rätt svar är... Han kunde inte låta bli att dra på smilbanden. Han kunde inte låta bli att le. Nästa exempelmening. Hur hade Anna fått veta att Erik köpt en förlovningsring? Hon hade hittat ett kvitto i hans jacka och sen hade hon hört när Erik berättade hans överraskning, som Anna inte skulle veta. När hon hade hört när han berättade vad han skulle göra för sina föräldrar. Anna ville alltid veta allt. Hon var så nyfiken. Och hon var en typisk person som alltid skulle... Vadå? Skulle vad? Vilket idiomatiskt uttryck passar? Jo, rätt svar är som alltid skulle lägga näsan i blöt. Hon ville alltid... Jag måste veta allt. Även det hon inte skulle veta, helt enkelt. Nästa mening kommer här. Anna hade alltid varit snäll och omtänksam mot sin man. Hon lagade all mat och städade varje dag. Men hennes man Erik hade glömt bort att fira hennes födelsedag. Och nu skulle det bli för Erik. Han skulle få städa och laga mat själv efter den dagen. Vad skulle det bli för Erik? Rätt svar är nu skulle det bli andra bullar för Erik. Okej? Det betyder att nu skulle hon inte vara så snäll. Nu skulle det bli en ändring. Inte bli som Erik var van vid. Nästa exempelmening. Semestern hade börjat. Daniel hade sett fram emot att få åka till Spanien och sola och äta god mat. Klockan var 12:30. Hans plan skulle lyfta klockan 4. Daniel kände att det började... Så han tog sin väska och ringde efter en taxi som skulle köra honom till flygplatsen. Vad kände Daniel? Daniel kände att det började dra ihop sig. Alltså tiden, hans planerade resa närmade sig. Och det snart var det dags att åka till flygplatsen. Nästa exempelmening. Eva hade suttit i en tuff löneförhandling med sin chef hela förmiddagen. Eva ville ha 5 000 kronor mer i lön och i början hade hennes chef varit väldigt bestämd med att det var för mycket. Nej, 5 000 det är för mycket. Men nu hade chefen svängt, alltså ändrat åsikt. Och det verkade som att Eva skulle få sina 5 000 kronor i högre lön. Och när chefen gick för att hämta det nya kontraktet kände Eva att hon... Yes! Jag har fixat detta! Hon hade segern som i en liten ask. Hon hade vunnit lönesamtalet med sin chef. Nästa exempel. Dennis ville inte göra det, men han måste. Han hade förlorat en massa pengar på spel. Alltså han hade satsat pengar på kasino, fotboll och förlorat. 200 000. Han och hans fru Sara hade sparat 200 000 kronor som de tänkte ha att köpa ett hus för. Men Dennis gick in på kontot och tog pengarna för att betala sina egna spelskulder. Han hade på Sara och han skämdes över det. Han berättade inte för Sara vad hade han gjort. Han hade
Han hade gått bakom ryggen på Sara och han skämdes över det. Sista meningen. Lars sitter vid middagsbordet och tänker på den viktiga presentationen han ska hålla nästa vecka. Han har inte ens börjat med den. Men idag är det fint väder så han tänker åka till stranden. Han tänker att han kan ordna presentationen nästa vecka. Han reser sig och säger. Vad säger han? Det är ett problem som det är ju inte att jag ska ha det idag utan det är längre fram. Jag behöver inte oroa mig nu för det utan han säger den dagen, den sorgen. Jag fixar det när det är dags helt enkelt. Här har ni, och sen har jag inget exempel på att ha huvudet på skaft, men det betyder att en person är smart och intelligent. Så, vad tyckte ni om den här lektionen? Har ni lärt er något? Var det intressant? Kommer ni att börja använda idiomatiska uttryck mer? Det hoppas jag. Vi ses i nästa lektion. Ciao!